I need to find a Pokemon here, or else my Poke will die. Pokemon, gotta catch them all. Ja, jag förresten, nu har det säkert gått massa episoder ju. Så jag tycker vi ska informera igen om DreamHack. Okej. Okay. Fattar du fina av dem på DreamHack? Ja, vi ska ta DreamHack så ni vet. Och mer info när jag kommer på en video så bara äh. Eller jag kommer... Okej, okay, jag vill säga det där utan att mumla. Vi två ska kanske på DreamHack. Eller han ska på DreamHack. Jag är inte helt nöjd om jag ska, men jag tror jag ska dit. Och vi vet inte vilka platser vi kommer ha än, men... Vi kommer se till D-hallen om det blir... Det kommer komma ut en video sen med mer information. Jag och Zoom ska sitta bredvid varandra fall. Och det, jag är 100 på att jag ska gå dit. Och det, han har ju lite, han bor ju... Okej, okay, jag vet inte, Asöverbo, så inte alla kommer till dig. Men fall, han bor inte i närheten av Jönköping, och jag bor i Jönköping. Så för mig är det jätterätt att komma dit, jag behöver egentligen bara köpa en biljett. Och han behöver ju tåg skit för att komma hit. Vänta, är DreamHack i Jönköping? Va? Men DreamHack var ju i Jönköping, eller vad fan var det? Det är alltid Jönköping. Jaha. What the fuck? Du går till DreamHack när du vet hur det ska vara. Det är alltid Jönköping. Jag har inte kollat upp den. Eller jo, det finns en i Stockholm, fast den största är Jönköping. Du vet den man alla snackar om. Den är Jönköping. Det är Elmia. Level 3 Pidgey. Kolla, den lika lite som min... Den ska jag döda! Fucking Gyarados, döda den. Fuck you. Jag kan inte träffa den här, Pidgey. Jag har ingen HP, kan jag inte komma en stad idag? Va? Helt ärligt. Vad sa du? Jag behöver en stad, jag måste heala mina Pokémons. Oh, it's my destiny to catch Pokémon. Destiny, oh, you're my best. Jag hoppas vi kommer till Safari-zonen snart. Det här är cykelvägen, tror jag. Jag kan utan att märka till uppe. Gud. Kan vi sitta upp hela natten och lana? Oh, här från mig finns här hus. Ja, jag är precis bakom dig. Typ. Hoppas du inte vakten bara, nej. Men nej, jag är full, jag vill ha att dricka. Han bara, nej, jag är full, jag vill fan dricka. Ja, snälla, säg inte att det inte går nu för 20 mil tillbaka, jag orkar inte. Okej, det finns ingen vakt. Vi måste verkligen ha grymma famnis alltså på de här. Ja. Och förresten, Mikael, om du ser det här så säger jag så här, synd inte du kom in helt på 90EQ. Men, du vet, hur fan kan du faila på ett test på 90EQ? Vad fan gjorde du för fel? Sprängde Marcus hus eller vad gjorde du? Ja, du förstår inte heller, kan man faila ett test på 90EQ? Det är bara de som bara, nej han är jobbig. Förlåt Mikael om du ser det här, men åh, ja. Ja, det här är Safari! Hej, här är Safari-zonen också. Jag måste gå in och heala först. Vänta, är det här borta? Här borta dör inte Ponyata. Här borta är ett gym ju, men är det det gymmet som vi ska ta? För jag vet inte om vi har gått i rätt ordning och allt sånt där. Är alla dina Pokémon stöda? Nej, jag har alla mina fullt HP och allting. Hur har du det? Jag har inte mött någon. Jag hatar ditt internet, det verkligen suger. Okay. Fuck you. Alltså jag kommer få bättre snart, men förlåt för att gå till 3 och fixa upp den här saken så ni får alltid. Är det för ett år sånt här? Jag orkar inte bara gå dit till 3 och fixa det. Men jag kan få bättre internet om jag bara orkar. Fuck. Jag försökte inte döda det. Alltså jag vet inte om det här gymmet vi ska ta nu, fast vi tar det gymmet där borta. Fast det här är nog antagligen inte det tredje gymmet alltså. Och det är den där legenden. Ja, det är en legend, det är en tjur. De är inga legender. Nej, vänta. Nej. Jag tror det var den där, du vet. Den där händen. Åh, Tauros. Hon får kopiera mitt namn. Tauros! Fången! Det blir som kopia av dig. Det är ett gym här. Aha. Fast det här gymmet är nog inte det vi ska ta just nu. Åh, nej! Det är sån här osynlig vägg som är i riktigt spelet också. Åh, shit. Åh, nej.
Nej, vi måste ju klara den någon gång. Vi går tillbaka till början när de säger något fel där. Vi skulle gå typ... här så var det någon grej som nice. I found everything because I'm a fucking boss. Det är alltid det man inte tror att det är. Ja. Där är nog andra igen. Fan är det nu då här så... Här har jag fattat på mig. Det är omöjligt. Jag ska hålla ögonen på vägen. Här är fin. Eller? Nej. Och för jag måste inte fatta verkligen som händer där för vi... Åh! Nej. Nej. Ta sönder skiten. Ge mig game mode. Vi får inte sönder det. Ja, jag orkar inte. Jag går inte. Gå in i game mode och du får inte sönder det. Vi ska klara det. Åh, oh, här fanns det någon gång. Ja! Ja! Nej! Jo, här fanns det någon gång. I'm fucking boss, motherfucker. Ah! Är du glad? Nu hittar jag inte vägen ut här då. Här kanske. Alltså den killen som gjorde det måste vara... Oh, oh. Ja! I think I'm pretty good here. Fucking knob! Hur kom jag ut härifrån? Jag får bli fan få ont i huvudet eller nåt sånt. Hello. Jag får fan ont i huvudet eller? Seriöst alltså. Det här är inte okej. Nej, nu låter jag köra en backa. Okej. Kolla väggen här. Ja, här! Ja, hola motherfucker! Jag har redan varit här ute. Fan! Ja. Det finns ingen väg. Ja, men kom igen, vi är bara fuskar fan, det här är fett jobbigt. Men det finns en väg, du måste bara ta en shit. Vi måste tro på kärleken för att komma dit bara. Exakt. Tänk i darling. Tänk i darling. Vi tror på kärleken. För vi är sponsrade av Ida. Ja! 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 Nej! Ja! Bestäm dig. Nej! Ja, här! Ja! Bestäm dig! Ja! Nej! Jag har gått tillbaka helt. Fan. Ja! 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 Ja, motherfucker! Nej, det är okej då. För jag tror det här inte är på rätt ställe. Ja, det här är nog det näst sista gymmet. Coughing. Vilken level är ni? Hello there. Vilken level är ni? 17. Okej. Ja. Ja, jag tog honom på ett slag. Okej. Okej, då går vi tillbaka. Då går vi till nästa. Vem är det? Jag bara sa hans namn och trodde att jag visste vad det var. Shit, han är... Det är en jävla butterfly, smål. Tror jag. Jag ser inte. Alltså, jag gillar att det är villagers som står där. Och... Jag gillar också att det är typ... Man ser alla andra arenor så här. Arenor så här. Det är ganska dåligt. Är det där någon jävla stad där borta? Men vi är ju inte i närheten av där vi trycker på knapparna. Det här är typ en helt annan dimension. Jag kollar koordinaterna. Här är koordinaterna... Minus 92, 347. Är du klar? Nej. Den här grabben var faktiskt bra. Fast om det är nattfjärd borde det bli rätt ont att få vatten på sig. Tiden inte. Jag kan inte göra någonting. Jag slår mig själv. Jag dödade mig själv. Fint va? Ja. Dragon Rage! Dragon Rage, bästa attack ever alltså. Oj,
Ja, hans liv droppade för mycket. Alltså, han gjorde Du sig såhär stor och tänkte vill ju mig. köra survival på det här ju. Men jag känner dig rolig med en mapp ju. Vänta, lite. Inte såhär jättemycket roligare. Jag tror jag hade varit lite kul singleplayer också. Jag Eller vet, såhär, det är inte singleplayer ja, menar. jag fattar survival. Fast Ja. jag tycker vi kan sticka ut lite. Så kör vi mapp. Vänta, Lear, där uppe på den kameran. Okej, jag går tillbaka. Okej. Lear är säkert jättedålig. Så nu går jag. Så ja. Där var det lava Pokémon. Jag tror det här är sista okay. matchen för dig. Det är Mack. Det är min Pokémon. Vad gör han här? Jag ska heja på Mack. Jag kan ta fram min Mack. Mack. Min Mack. Oh yeah! Mack yeah! Kom igen, vi hejar på din kusin här borta. Kom igen. Heja. Han bara oh yeah, fuck yeah. Kom igen. Vi är fan Mack-gänget här. Kom igen Mack. Kolla inte. För fan, det är din kusin där borta. Kolla inte där borta. Vänd dig för fan, din kusin där. Jaha, nu stack den. Mack, du har en jävla dålig attityd. Åh, koffin. Koffin. Gonna do when I kill you. What you gonna do when I come for you, baby? Fight. Makeup slap. Ja, du klarar det? Oh, min tack! Och jävla koordinat... Du, vänta. Min koordinaterna var fett random. Alltså, de är helt annorlunda. Men det är typ 1000. Min nya tack, grabben. Åh, där är uppe. Vilken, okay, vad heter attacken? Den heter Makeup Slap. Den dör Makeup! Jag kan sminka dig, motherfucker! Mark! Jag fick mot Randy. Du, what the fuck är det här? Kolla här, kom, kolla, kolla! Vänta, kolla, kolla bara först vad här är. Där, kom, vänta. Kolla, de två gärna. Ja, jag brillar, jag går och healar. Jag ska ha båda. Jag ska ha en jävel. Vilka level är de i? Jag ser inte ens. För stora och viktiga. Ja, de är bebis i sig. Ja, de är över 32. Vi kör. Makeup jävel. Kom nu. Okay. Du får bara ta en av dem. Ja, det är chill. Om inte jag råkar döda dem. Ember tar vi. Varför? Jag behöver lugn man. Okej, jag var jävligt lugn man. Så nu tar vi fan Richard sen. Det fan döda mig. Jag är rätt besviken. Gyarados var väldigt... Han var fan, han var grym alltså. Men det var, måste bara träna upp Gyarados. Ja, men han ser typ 20 gånger bättre ut än vad han är. Så han ser ut som värsta legenden. Kom igen. Jag kommer ihåg när man hade, när man köpte så här, du vet, Lego-figurer av plast. Ja. Och så luktade de så jävla gott. Ja, det är bara käka sönder dem. Ja. Jag tuggar alltid på dem. I am a man shock. Din level är din, så du försöker fighta som jag. Min... Alltså, lite... jag kan inte typ, om jag typ, jag är rädd om jag typ skadar mer så kan man dö. Så jag vågar inte. Fuck. Jag bara försöker kötta med pokébollen. Marowak. Alltså med vanliga pokébollar. Jag försöker använda Great Balls, jag vill inte slösa Ultra Balls. Great Balls är bara bäst för vattendjur. Vad ska jag använda på honom då? Ultra Ball kanske, jag vet inte. Om jag vill inte slösa den. Okej, okay, jag kommer antagligen döda nu, men... Jag måste. Jag måste ha en Kangaskhan. Okej, okay, jag åker döda min. Jag slösar en massa pokémonbollar. De här får inte vi, jag vet inte... Va? Jag fick inte ens upp honom med en ultraboll. Okej, okay, nu måste jag slösa en andra, annars får det där helt förgäves. Jag ska slösa all mina pokébollar på den här grabben. Fångade du din? Nej. Varför inte? Rest in peace. Men varför dödade han? Det får åka. Ja. Ja, det var ju ganska onödigt att jag gjorde det. Nu slösar jag all mina pokébollar. Mjauf! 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 Jaha, så du menar Mews uppgradering?
Mew kan inte uppgradera sig. Mewtwo. Det är en kloning av Mew som gick fel. Jag vet. Jag kan liksom historien jag är Pokémon fan. Nej, det är inte. Inte riktigt stor som jag. Okej, nu kan jag försöka få min verkligen till en kärsal. Men du, om du har 25 spelpengar så kan du köpa en Thunderstone. Ska jag köpa så? Thunderstone, så du kan uppgradera en Pikachu till en Raichu. Man kan ju inte bara träna upp han ju. Jag råkade döda han. Okej. Marching for love. Eller vänta förresten. Det var Masha du sa att jag skulle uppgradera. Va? Vilken sa att jag skulle uppgradera? Jag fick upp en premier ball. What the fuck? Premium ball. Aha, men det var... Den låg på marken så den får jag behålla. Okej, visst. Okej, men vad tänkte du på? Köp en Thunderstone och uppgradera Pikachu. Vilken skulle jag levela upp, sa du? Pikachu. Alltså, köp en Thunderstone och ge den till han. Så får han... Åh, kolla! Rachel är inte bra. Va? Men han är fan... Rachel är sådär. Jag vill hellre levela upp min mashup då. Jag kan lämna upp min kamera. Åh, det här är Nidorino eller vad den heter. Ja, men du vet, är det Pokémon i vattnet får vi inte fånga, för, så du vet. Är det burarna, för de får vi inte fånga. Mm-hmm. Vad är det här? Begin your safari session. Nej, tack. Ja, här är jag. Tja. Men gå inte in dit. Nej, vart var The Hospital liksom, ja? Jag försöker komma tillbaka. Jag måste heal upp min charmier. Ja, eller hur? Jag försöker också hitta. Men jag behöver lite hjälp att hitta. Så, hello! Kan man inte vara rädda på den här jäveln? Det skulle vara grymt. Hur får man surf? Eller finns en surf? Safari? Alltså surf, alltså du vet surf. Ja, så man kan rida på den på vatten, eller hur? Ja, sån där skit. Och katt, de där träden är säkert för katt ju. Vi kan inte göra det ju. I hospitalet. Här borta måste det vara, runt här. Ja, ah, här måste det vara. Ja, ah, här. Alltså, det är en stor Snorlax, bara så du vet. Du har sett den, va? Ja. Den stora Snorlaxen. Vart? Är den nere där bak? Ifall du vill ha den, det är din kusin. Det är min, jag vill ha den. Det är din självständiga. Jag kommer först! Jag får svag! Okej, jag bryr mig inte. Haha. Hello, goodbye. I like cats. Okej, nu kan jag levela upp han två levelar med mina candy-grejer. Och Firefang, vad fan är det? Vi tar bara Scarface för den är tråkig. Och sen okej, det är min kärn 29 nu. Jag får upp han till en kärsan. Så vad var är vi döden här igen först, så jag vill fan få upp han. Åh, det var fint. Du var vacker. Så still ni jävel. Vart, finns det ingen affär? Vad sa du? Oh, Arbok. Finns det ingen affär? Jo, bakom berget. Okej. Där borta. Jag går dit sen, jag försöker bara springa ifrån det här. Hello, goodbye, when I will shine my mind. Fett dålig attack jag fick. Slow bro! Du måste ha PewDiePie så vet vad man... Packa inte PewDiePie. Det var inget jävla hospital här. Nej, hospital, men det är ju fram sedan. Nej, mina affär. Nej, men bakom. Finns ingen affär. Jo, det finns. Nej. Jo, det är bara att leta. Det är vatten där. Fan, inte där bakom. Bakom berget. Bakom hjälper jävligt mycket. Jag sa ju bakom berget. Ja, men det finns så många berg. Vi är omringade av berg. Bakom. Ja, det hjälper jävligt mycket. Men vad fan, bakom sjukhuset finns ett berg. Har du fattat det? Okej, men det kunde du ha sagt istället för att dumpa. Så bakom berget.
Ja, men vi är omringade av berg, snälla. Men jag tror du fattar uppenbarligen du menar det berget. Det finns ett stort berg mitt i allting. Hur mycket pengar har du? 49. Kan jag få lite? Nej. Typ bara sådana candy. Jag vill ha såna bättre candy-grejer så jag kan... Jag vill ha... skulle köpa en sån här uppgradering till Mashoke. Hur då? Men de där stenarna, eller kan man inte göra det? Nej, det kan vi inte bara. Det är bara vissa som kan ta. Det är bara vissa. Och han kan inte. Varför inte? Han måste bara träna upp, han kan bara inte ta stenar. Varför inte? Därför är det fan premiärer så. Han kan inte bara ta det. Pikachu kan ta en Thunderstone, så blir han Raichu. Men att det inte finns någon sten eller bara att det inte går? Alltså vissa kan ta det, och vissa kan inte bara. Jag vill inte uppgradera min Pikachu. Jag vill uppgradera min War Turtle. Vad heter den? War Turtle, vadå? Men du vet vissa, alltså du kan inte bara köpa en sten och tro att alla kommer att växa upp för vissa bara. Och du kan själv kalla dig själv Pokémon-fan. Jag lever 30 med min Charmeleon. Men hur ger man dem den här vattengrejen då? Den stenen. Barn, men det är inte säkert att alla kan använda dem fortfarande. Nej, men bara säg hur man gör, ta det lugnt. Det var ju bara att köpa den, kasta ut, han är högklickad väl? Antagligen. Jag vet inte. Det står inte ens någonting när jag gör så. Det borde stå i alla fall att det inte funkar. Jag tror inte det är det som man gör. Ja, men jag vet inte säkert, men jag vet bara det är en sån man ska göra. Ah, pony! Pony, pony! Hej, ponys! Gyarados, den är fullt uppgraderad antar jag. Ja, det är. Hello, goodbye when I lick you with the bad motherfucker over there. Valtar, men den dör i alla fall, även om du sitter inne i bur, för du är ful. Men då har jag en vapensten, ifall jag behöver den. What? Den var försvann! Nej! Om du hade verkligen så tycker du kan du verkligen gå bara in i game och du tar den då. Men den bara försvann. Varför känner du ingen nytta av den? Så, jag skiter det. Men du tar den i alla fall, för det kan vara bra i framtiden, verkligen. Och nu är det en IV och ger den så kan det bli en askring. IV kan ta varenda sten, typ. Först inte Moonstone här för min tanke där. Ja. Ska du sova eller? Ja. Okej. Okej. Du måste sova. Ja, chilla. Du måste sova. Ja. Ja, men tack för att ni kollade på det här då. Så ja. Tack för att ni kollade på den här videon. Vi ses i nästa video. Eller den här serien, men ja. Vi kommer snart tillbaka då, men vi... Så ja, hej då! Vänta, inte än! Hej då! Ja, jag råkar börja missa farlig grej, för jag råkar gå in där. Men fan, ja, vi slutar, hej då!